Haga tappar pucken, kan bli 2-1 läge för Leksand. Och Svedberg får göra en räddning på Ritolas skott. Bergfors håller undan för Cehlárik. Axelsson lämnar puck, ett bra skottläge. Men Juvonen är ju tät och följer med i sidled när skottet kommer från Robin Norell. Med William Eklund. Oh, han kommer långt! Och så missar han pucken och kan Djurgården sticka. Det är Bjerkelius som kommer i friläge. Och Bjerkelius tappar pucken precis i skottögonblicket. Kommer satsningen nu mot Djurgårdsmålet. Försöker gå köksvägen och titta på den räddningen av Svedberg. Han lägger ut i en ljumsk prövande parad. Höger benskydd och räddar återigen en högkaratig Leksands möjlighet. Kulin. Kortningsläge. Djurgården med Nordella som skjuter i blocken på Juvonen. Ja, ett snarlikt läge det som Bjerkelius fick i första perioden. Mm. Lite slarv på blå linjen. Ashton. Över till i mål! Och det är Zachrisson som gör 1-0 för Leksand i powerplay i krysset. Sitter pucken för Zachrisson för tredje gången den här säsongen. Målskytt i nummer är över för Leksand. Här händer det grejer. Ashton kommer iväg. Heinemann på den bortre stolpen. Ashton skjuter i mål! Det är 2-0 Leksand. Djurgården tappar puck. Leksand trycker in 2-0-målet med 2:39 kvar. Rakhshani, det är en litet ansiktslyft från Djurgården i tredje perioden. Skott styrning, det blir farligt, men Juvonen är med. Oh, Svedberg kan han med och stänga lite. Mål! Titta på den reduceringen! Det är reducerat, ska man göra mål? Ska man göra på det här sättet på Juvonen? Extra spelare inne på isen, Djurgården har plockat målvakt. Rakhshani håller undan för Camper. Rakhshani upp i skott från Nardella. Utanför och vägen kommer i mål. Djurgården har genom Dick Axelsson gjort 2-2 i matchen. Och Djurgårdens press i slutperioden ger resultat. Lämnar över till Dick Axelsson. Och så är det Rakhshani som skjuter i stolpen. Ta pucken i stolpen. Rakhshani våldsamt skott. Han har ju 1+1 i matchen. Är det han som ska bli matchvinnare för Leksand mot Svedberg som gör sin första straffläggning under säsongen? Åh! Oh, han skjuter ju krysset!